Staten har gett ekonomiskt bidrag till folkbildningen i någon form i 150 år. Och längs vägen har såväl stödet som folkbildningens organisering och uppdrag utvärderats och utvecklats flertalet gånger. Ett genomgående tema i samspelet mellan stat och folkbildning har varit att folkbildningen ska vara fri från yttre styrning. Att folkbildningen ska vara fri och frivillig. En av många förändringar som har gjorts genom åren var när Folkbildningsrådet kom till. I början av 90-talet så genomfördes en reform som resulterade i den nuvarande självförvaltningsmodellen. Staten anger syften med stödet till folkbildningen, men folkbildningens aktörer sätter egna mål för sin verksamhet. Så Folkbildningsrådet är alltså en ideell förening med vissa myndighetsuppdrag givna av riksdag och regering. Och uppdragen de regleras förstås via förordningar, riktlinjer, regleringsbrev. Och Folkbildningsrådets medlemmar är de kallade för paraplyorganisationerna för studieförbunden och folkhögskolorna och SKR. Men styrelsen för Folkbildningsrådet är oberoende. Och det här är en modell som även finns exempelvis för idrotten. Nu sker återigen stora förändringar inom folkbildningsområdet. Dels har Folkbildningsrådet själva arbetat fram en ny statsbidragsmodell som ska börja gälla nästa år. Och så pågår det då en statlig utredning som tittar på hela folkbildningen inklusive den här självförvaltningsmodellen. Ovanpå det så föreslog Utbildningsdepartementet nyligen att uppdelningen av statsbidrag mellan studieförbund och folkhögskolor inte längre ska göras av Folkbildningsrådet utan istället av regering och riksdag. Att det ska göras en översyn och effektivisering av folkbildningen är också en av punkterna i Tidöavtalet, alltså själva underlaget för Sveriges nuvarande regering. Det finns med andra ord mycket att diskutera och vi ska göra det här idag. Få lite mer klarhet i detaljerna tillsammans med en mycket kvalificerad panel. Men vi ska ta det lugnt och metodiskt och vi ska börja med att prata dels med Folkbildningsrådets generalsekreterare Maria Graner som kan komma upp här och Christer Nylander som är då särskild utredare i den utredning om folkbildningen som nu pågår. Styrning och uppföljning av folkbildningen, vägval inför framtiden heter den. Välkomna hit. Och först, jag tänkte vi börjar med dig Maria, så vill jag veta lite mer om den här nya statsbidragsmodellen som jag nämnde som Folkbildningsrådet har valt att ta fram samtidigt som allt det här andra händer. Men det är en stor reform av statsbidraget till studieförbunden som innebär att vi kommer fördela pengar baserat på ett verksamhetsåtagande, ett framåtsyftande verksamhetsåtagande istället för som vi har gjort hittills på genomförd verksamhet tidigare. Så det betyder att vi kommer bedöma det verksamhetsåtagande som varje studieförbund gör utifrån ett antal indikatorer om kvalitet. Men vi kommer förstås också göra en bedömning av hittills genomförd verksamhet så att vi bedömer studieförbundens kapacitet att faktiskt både ta ansvar för statsbidraget och genomföra det man har angett i sitt åtagande. Så vi har ju gjort ett jättestort utvecklingsarbete med 18 punkter som vi presenterar för regeringen 2021. Men den viktigaste punkten är ju det här stora steget, en reform. Mm. Och vad skulle du ändå säga är den största skillnaden rent praktiskt från dagens system? Men idag har vi ett system där vi mäter kvalitet i volym kan man säga, där vi tittar på genomförd verksamhet. Hur mycket timmar har man gjort? Hur många deltagare har man haft? På vilket sätt har man funnits spridd över landet? De här variablerna kommer fortfarande finnas med, men i en större bedömning av kvalitet. Vilket ju betyder att det blir viktigare vad man faktiskt vill åstadkomma, inte bara numerären. Det har funnits ett tal om volymjakt i studieförbunden. Att man uppfattar själva studieförbunden att vi har en volymjakt där vi liksom jagar timmar på bekostnad av vad vi faktiskt vill åstadkomma. Så vi vill bygga ett system som främjar det här viktiga samtalet. Vad är det faktiskt vi vill åstadkomma i folkbildningen? Vad vill de 10 studieförbunden och egentligen också de 155 folkhögskolorna såklart. Men där ligger vi senare i processen med att göra om systemet. Vad vill vi betyda för Sverige och för de människor som vi möter i folkbildningen? Men
Folkbildningsrådet gör det här nu samtidigt som den här utredningen pågår. Hade det inte varit lämpligt att vänta på den, eller varför nu? Vi konstaterar ju för ett antal år sedan att det behövs ett stort utvecklingsarbete. Det bland annat baserar på att det har funnits stora felaktigheter i delar av folkbildningen, och det har vi behövt komma till rätta med, och startade ett utvecklingsarbete egentligen för många år sedan, men som tog mer fart 2021 när vi presenterade de här 18 punkterna som jag talade om till den dåvarande regeringen. Så att det här arbetet var igång. Det är klart att när utredningen kom till så ställde vi oss frågan, ska vi verkligen fortsätta nu eller ska vi sätta oss och vänta? Men vi sa att det går inte. Det är folkbildningen alldeles för viktig. Vi kan inte tappa de här åren och sitta och vänta på. Utan vi har fått ett förtroende av staten. Vi har det förtroendet just nu. Vi förvaltar det och gör det som krävs för att uppfylla det åtagandet. Och Christer Nylander, du är den här särskilda utredaren som håller i utredningen. Du är också tidigare riksdagsledamot för Liberalerna. Du har varit ordförande i kulturutskottet bland annat. Kan du kort berätta hur går sånt här utredningsarbete till? Alltså, vad tittar ni på? Vilka träffar ni? Hur ser planen ut, Christer? Det är ju, tack så mycket förresten. Det är ju väldigt brett och öppna direktiv som vi har fått. Det är ganska ovanligt att man får det i Sverige nu för tiden. Och det är jag mycket tacksam för, att man liksom tittar på allt. Mål och syfte, indikatorer, uppföljningssystem, alltihopa. Statliga utredningar de senaste åren tycker jag har blivit väldigt mycket styrda. Man förväntar sig någonting. Det här direktivet var väldigt öppet och brett. Det tycker jag är bra. Det innebär också att man kan ta ett helhetsgrepp kring frågan. Jag tror det är rätt viktigt att göra det. Så se till så att de mål och syften som man funderar kring också är det som sen följs upp ordentligt och från statens sida, såklart. Det som vi gör rätt praktiskt, vi träffar väldigt många människor. Jag fungerar så personligen att jag vill ha en helhetsbild av läget och sen försöka få saker och ting att hänga ihop. Jag tror att det är viktigt att när man väl levererar en utredning så ska jag försöka hänga ihop så mycket som möjligt. Vi har en expertgrupp som vi träffar en gång i månaden ungefär för att diskutera aktuella frågor, och vi träffar också väldigt många andra, liksom både folkbildningsaktörer men också andra myndigheter och människor som på olika sätt är intresserade av de här och kunniga i de här frågorna, till exempel en hel del forskare som finns i landet. Mm. Och så jobbar ni metodiskt med detta på något sätt. Jag vet att du har varit förtjust i att rita olika gubbar och så. Eller figurer för att förklara. Liksom. Det kanske vi inte hinner just nu. Men du har ett resonemang, eller hur, om liksom vad folkbildning är eller bör vara. Har du en kort enminuters version av den? Inga pennor här. Och här finns en penna faktiskt. Nej, men jag tror att en sak som jag funderar på, det är rätt mycket det här hur samtalet funkar i samhället. Jag läste någonstans att vi är ganska dåliga på att tänka efter, vi människor. Vi har en tendens att slå in hjärnan på autopilot så mycket som möjligt, därför att det är så jobbigt att tänka annorlunda och tänka nytt. Och ibland så bör man tänka annorlunda och tänka nytt för att liksom lyfta sig själv och hjulspår, både som individ och som samhälle. Och då finns det ju någon form av samhällsstruktur som påverkar hur våra tankar ser ut. Det är alltifrån hur media ser ut, vilka tidningar och vilka tv som finns, till hur civilsamhället ser ut och folkbildningen, forskningen och alla de här sakerna som jag ibland kallar för en intellektuell infrastruktur, som påverkar väldigt mycket av hur samtalet ser ut och vilka frågor vi ställer oss. Alltså, litteratur, konst, forskning, folkbildning, utbildning, media, mycket av det där påverkar hur vi tänker och vad vi tänker kring. Och det är den kontext jag sätter in folkbildningen i den stora kontexten, att detta är en del av hur vi tillsammans tänker klokare. Det blir mycket bättre om man ritar detta, men jag gör vi ett annat tillfälle. Det gör vi. Du nämnde den här expertgruppen. Maria, du ingår i den. Vad är din bild av gruppens roll i arbetet, eller hur ni har samtalat hittills? Ja. Ja, men vi har ju precis startat igång, får man väl säga. Vi har haft 3 möten, tror jag, hittills och berört ett antal olika ämnen. Det finns mycket expertis på olika områden i gruppen. Och sen är vi några som kommer från folkbildningen som har det perspektivet. Men jag vet inte, jag kan inte säga så mycket om vad vi kommer få för roll längs med vägen, annat än den formella rollen som en expertgrupp har, att vara rådgivande till utredningen. Om jag får tillägga, så expertgruppen är ju tillsatt av regeringen, men den speglar också uppdragets
olika sidor. Där finns allt ifrån polisen som är experter på hur föreningar kan utnyttjas i brottslig verksamhet till folkbildningsexperter och revisorer och ekonomistyrningsexperter och sånt där. Så det är en väldigt bred expertgrupp som inte bara har folkbildningsfokus utan också har alla de andra delarna som finns med i detta. Mm. Och nu, utredningen ska i nuvarande plan vara klar till årsskiftet? Februari. Ja. Ligger vi bra till? Ja, mitt huvud ligger bra till. Sen är det ju massa skrivande som ska till och massa förankring som ska till och tryckeri och allt möjligt, så att vi får väl se. Men fokus, alltså uppdraget är brett och vitt, men det är också väldigt tydligt när det ska vara färdigt och en utredning har ju att följa de direktiv som finns. Mm. Och vi får se om det kommer nya också. Jag tänker så här, ni ska komma tillbaka lite senare när vi pratar om våra rubrikfrågor. Men för nu så säger jag tack så mycket. Så får ni gå och sätta er. Ja, en applåd, absolut. Och då vet vi lite mer om vad som händer runt den här utredningen. Men jag tycker att vi måste också stanna lite vid vad är folkbildning i praktiken? Så att jag har bett två representanter från den faktiska folkbildningsverksamheten att medverka här idag och ge exempel från verksamheter som de arbetar med. Välkomna säger jag till Marcus Svensson som är linjeledare på allmän kurs Gotlands folkhögskola och Carina Söderlund som är profilområdesansvarig samhälle på studieförbundet Bilda i Sundsvall och som idag ersätter Henrik Yderborg som är sjuk. Välkomna hit. Jag tänker vi kan börja med dig Marcus. Hur kan folkbildningen se ut då exempelvis i din vardag? Vad betyder den för deltagarna? Ja, alltså de deltagare jag möter i min vardag, det är en väldigt brokig samling kan man säga. På allmän kurs så har vi deltagare i alla åldrar med väldigt olika bakgrund. Gemensamt är att man behöver komplettera en utbildning, kanske skaffa sin utbildning i grunden. Man behöver slutföra en påbörjad utbildning som man har. Det kan vara att man har en diagnos som gör att man inte har passat in riktigt i den skolan man har gått i tidigare. Man kanske har till exempel en autism som gör att man har mer eller mindre blivit isolerad i sitt hem och behöver ut och träna i sociala sammanhang. På särskilda kurser, till exempel musiklinje, möter jag deltagare som vill ha tid att öva på sitt instrument, få coachning och hjälp att utvecklas för att kanske ta sig vidare in på musikhögskola eller annat. Eller bara vill testa och se om är det här någonting för mig och framtiden. Så att det är väldigt brett och väldigt, väldigt olika. Mm. Och hur stor del i arbetet är då att möta människor där de befinner sig och hur ser du på den rollen? Ja, det är nog den viktigaste rollen vi har. Mm. Att möta människor i sin vardag, i sin dagsform så att säga, där de är precis just nu. Mm. Tack. Samma fråga till dig då Carina. Hur ser folkbildningen ut där du finns och verkar? Och vad betyder den för de som är med? Ja, jag jobbar ju alltså med samhällsfrågor så det är en liten komplex värld. Samhällsfrågor är ju så otroligt mycket. Så att jag brukar säga att vi jobbar ju otroligt brett med alla målgrupper. Alltså från väldigt ung till väldigt gammal. De som behöver det mest i båda ändarna. Vi jobbar med personer som vill förkovra sig fast man kanske har en utbildning som i baken så till de som absolut inte kan skriva och läsa, de som behöver det mest. Vi jobbar med unga människor som vill förändra världen och försöker störta deras föreningar till de personerna som mår psykiskt jättedåligt och behöver stöttning och hjälp i sitt mående. Mm. Så ja, vi är i princip överallt i vår folkbildning. Mm. Och på frågan var vi kan, några exempel som man kanske skulle kunna ta som vi jobbar mycket med, det är att försöka vara en språngbräda eller bro över ifrån kanske
den kommunala verksamheten eller annan verksamhet som behövs där det gäller det särskilda stödet. Till exempel BUP har vi hos oss i Sundsvall, där köerna för ungdomar är enormt långa. Det är liksom en akuttid, 6 månader eller så. Och det vi har gjort tillsammans med BUP då, det har folkbildningen kunnat gått in och vara en vändplats där de har fått träffa varandra i en studiecirkelform tillsammans med en duktig samtalsledare. Mm. Där man har fått vänt och vrida på och försökt mått bra i sig själv under den tiden. Så det är ett sånt exempel. Ett annat exempel som jag jag är så stolt så att man bara kan spricka i det, och det är att vi har lyckats att nå inom folkbildningen barnen som bor med sina mammor på kvinnojourerna på särskilda boenden, alltså gömda. Och där har vi kunnat gått in med folkbildningens hjälp och verkligen satt de här personerna ner och liksom låta dem fått samtala med varandra och hitta liksom den här alltså känslan av sammanhang och mening. Mm. Wow. En liten teaserfråga till er. Det kanske kommer in fler sådana här sen i den större diskussionen. Men skulle ni säga att det är för mycket eller för lite kontroll, administration inom folkbildningen idag? Alla skolformer innebär ju väldigt mycket administration. Det som sticker ut möjligtvis inom folkbildningen är kanske att det är lite mer statistikrapportering jämfört med andra studieformer. Mm. Vad säger du? Ja, alltså som verksamhetsutvecklare och som jobbar jättenära verksamheten, jag skulle vilja ha min tid mer naturligtvis åt att vara ute och göra ännu mer folkbildning. Men nu ser det ju ut som det gör, och vi behöver ju ha alla de här bitarna på plats också naturligtvis. Så det är ganska dubbelt när man sitter där och egentligen vill vara ute i verksamheten, och så förstår man å andra sidan att det här behövs. Mm. En sista fråga innan jag släpper er för nu. Marcus, du får börja. Vad är den största utmaningen i ditt arbete? Ja, det är ju som jag sa först, det är att vi har en sån brokig samling av deltagare med väldigt skiftande bakgrund och väldigt olika behov. Men det är ju också, ligger mycket i folkhögskolans styrka, är ju att vi har möjlighet att anpassa studieformerna utefter de behov som deltagarna har på ett sätt som andra utbildningsformer inte har i lika stor utsträckning. Det är en av våra absoluta styrkor och samtidigt utmaningar. Då. Just det. Ja. Tack. Carina? Ja, det tänker jag att räcka till, för folkbildningen behövs så enormt mycket mer än den är idag när vi vet hur det ser ut i vårt samhälle. Precis som jag sa, att vi vill ju jobba brett och att verkligen då med de resurser som finns göra det och sätta dem där de ska vara. Liksom. Att verkligen vara mitt i myllan där de behövs som mest. Det är alltid det där svåra, att rita paletten på rätt sätt så. Marcus, du har fått en ny tanke. Ja, en del i utmaningen är också att nå ut till de som behöver oss och att de förstår att vi finns. Mm. För det, så är det verkligen inte idag. Det är en utmaning att nå ut till de där behoven finns. Mm. Tack så mycket, Carina och Marcus. Vi ska få träffa er igen på slutet. Men nu kan ni vila er lite grann. Och så ska vi då träffa. Jag är så glad för att ni tar initiativ till de här applåderna. Det blir så himla gemütligt. Nu ska vi få träffa då våra sista paneldeltagare. Det är Anna Ekström som har varit utbildningsminister i den tidigare regeringen. Som alltså initierade den pågående utredningen. Och idag så är hon bland annat ordförande för RIO. Rörelsefolkhögskolornas intresseorganisation. Välkommen upp. Och Stefan Berg som är generalsekreterare för Riksidrottsförbundet och som är här idag eftersom idrotten också har en självförvaltningsmodell.
Och det är jag så nyfiken på, så jag tänker jag ska börja med dig, Stefan. Jag pratade i inledningen om det här med självförvaltningsmodeller, och jag nämnde att folkbildningen och idrotten båda fungerar på det sättet. Men vad innebär självförvaltning? Gör en precis vad en vill när som helst, eller vad är det? Kan du ge oss lite insikt i detta? Först kan jag säga att det också är en lag för SISU idrottsutbildarna som en egen juridisk person. Och vi är ju myndighetsställda att fördela statsbidrag för folkbildning kopplat till SISU idrottsutbildarna. Ja, men ett kort svar på en stor fråga är väl att säga att självförvaltningsmodellen är ett sätt att omsätta det implicita kontraktet i praktisk handling. Att faktiskt utifrån den uttolkning vi gör av den ganska bredpensliga beskrivningen av statens förväntningar på folkbildning i Sverige, så låter vi det komma i praktisk handling i verksamheten i den svenska idrottsrörelsen, kanske i första hand. Det är det korta svaret på en stor fråga. Varför tycker du, om du tycker det, att den här modellen då är någonting positivt eller värt att bevara? Först kan jag säga att vi använder ju samma modell för ledningsstyrning för idrottsrörelsen i stort. Det Riksidrottsförbundet är ju i myndighetsställen och fördelar faktiskt 2 miljarder kronor varje år till idrottsrörelsen. Där kommer jag upp då till samtal och diskussion. Är det här en effektiv styrning? Jag brukar säga att när jag möter kollegor ute i Europa, andra idrottsledare på kanske nationell nivå, när jag beskriver hur vi jobbar tillsammans med regeringar i Sverige, oavsett parlamentarisk sammansättning, så häpnar de över det förtroende som man ger till idrottsrörelsen i Sverige och kanske i nordiska länder. Att faktiskt få uttolka en ganska bred beskrivning av förväntningar från politiken över tid, översätta det in i mål som fastställs av våra årsmöten. Och som sen översätts hur medel kommer till användning på regional och på lokal nivå. Men där vi tar ett stort ansvar för uppföljning. Mm. På mina snart 8 år i det här jobbet så har vi gått från 2-3 anställda till 10 anställda som arbetar med systematisk uppföljning och effektmätning. Och sådär. Och det gör vi gärna, brukar jag säga, för det är en så viktig uppgift. Vi känner ett enormt ansvar att verkligen, som sagt, använda statsmedel på allra bästa sätt. Såväl för folkbildning som för idrottsverksamhet. Mm. Och att äventyra den grundläggande styrningsmodellen, det vore, tror jag, helt fatalt misstag. Vi skulle få mindre verksamhet och sämre verksamhet, brukar jag säga, i vårt land. Men det är frihet under ansvar, och det jag hörde säga att det är inte en enkel modell. Det kräver mycket arbete. Det kräver ett mycket arbete, en löpande dialog med beslutsfattare, politiker, en ödmjukhet från vår sida att tolka de krav som ställs på oss. Att ibland kanske ifrågasätta kravnivåerna, diskutera konstruktivt med politisk ledning, med tjänstepersoner, på regeringskansliet, på myndigheter. Men ändå, det är det värt, för det som kommer ut ur den utväxling som uppstår via det vi omsätter är så enormt mycket större och bättre. Både kvantitativt och kvalitativt är det här modell som verkligen måste värnas. Tack. Och Anna Ekström, du var utbildningsminister när den pågående folkbildningsutredningen initierades. Kan du berätta lite om varför ni valde att tillsätta den? Vad var det ni ville titta på? Det var flera olika orsaker. Den har ju funnits nu sedan 90-talet, den här modellen. Det var verkligen ett behov av att se över den. Vi hade också vi insåg när vi tog del av de utvärderingar som gjordes av Statskontoret, men också den granskning som var på gång från Riksrevisionen. Men jag skulle säga framförallt Statskontorets stora genomgång pekade på behovet av att man faktiskt sorterar lite. Men det var också en djupt känd omsorg om folkbildningen. Var och är övertygad om att den tid vi lever i så är folkbildningen kanske viktigare än någonsin. Vi har ju talat om att den har 150 år på nacken med våra folkhögskolor som har funnits i över 150 år. Men om man tittar på det Sverige som växte fram under 1900-talet, när vi fick demokrati, när vi fick allmän och lika rösträtt, när vi fick ett välfärdssamhälle, ja, då är det ju väldigt mycket då är det ju inte så att det är demokratin som har skapat folkbildningen. Det är ju snarare tvärtom. Det är ju ur våra folkhögskolor och studieförbund som demokratin har vuxit fram. De politiker som styrde Sverige långt in på 60-70-talet hade ofta sin skolning i studieförbund och folkhögskolor. Och vi lever i en tid när demokratin är utmanad på så många sätt. Och vi behöver kunskap och bildning för att klara oss på arbetsmarknaden, för att plugga vidare, men också för att ta ansvar för ett samhälle som håller ihop. Och om jag får vara lite filosofisk så tänker jag att de här dammen som brast i Ukraina,
den som sprängde den dammen måste ju ha en lång utbildning, en gedigen utbildning och kunna allt ifrån reglerteknik till hållfasthetslära. Men för att kunna vara motståndare mot att spränga dammar i Ukraina, för att kunna vara motståndare mot ett samhälle där Ukraina-flyktingarna inte tas emot väl i Sverige, ja, då behövs det ju bildning. Och den bildningen, den står, den måste, där är ju vårt skolväsende jätteviktigt. Men åh, vilka insatser våra folkhögskolor och studieförbund har gjort för att se till att det finns en infrastruktur av motståndskraft mot anti-auktoritära krafter i Sverige. Så folkbildningen behövs mer än någonsin. Och det här, så här står det ju inte i direktiven, men Christer, det var så jag tänkte lite. Men det handlade också om, vill jag minnas, att det ska vara ordning och reda. Absolut. Jag är oerhört upprörd över de fall av fusk och felaktigheter som har förekommit i folkbildningen. Det har mest uppmärksammats på studieförbundssidan. Min bestämda åsikt är att min pappa var åklagare, så jag är uppfostrad till att tycka illa om all kriminalitet. Men är det något som gör mig extra upprörd, så är det när den kriminaliteten går ut över folkbildningens aktörer och inte minst deltagarna. Är det några som behöver vartenda öre som går till folkbildningen, så är det våra deltagare. Och varje krona, varje öre som går till någonting annat. Vi ska vara mest förbannade av alla. Vi ska stå längst fram, vi som företräder folkbildningen, för att bekämpa fusk och felaktigheter. Och jag vill ge en eloge till Folkbildningsrådet för det statsbidragssystem som nu är på gång, som blir mycket, mycket bättre för alla oss som vill att folkbildningen ska vara, ja, ska fortsätta åtnjuta förtroendet som det har åtnjutit hittills. Stefan, när du har stått då lite vid sidan av och följt den här diskussionen som har varit kring folkbildningen, vad har du fått för tankar då? Har du liksom tittat på din egen verksamhet också och varit lite orolig, eller? För samma upprördhet som Anna ger uttryck för, det tror jag alla känner som verkar med frågorna. Ja, men vi tänker mycket kris, det är, så jobbar vi, tror jag många gör. Vi tänker, vad kan det finnas, vi kan väl lära oss av Folkbildningsrådets verksamhet. Vi jobbar nära varann, vi får en löpande dialog. Vi har en egen särställning förvisso, men vi tror ju på samverkan, vi har den, fast den finns utanför Folkbildningsrådets struktur. Ja, vi har vidtagit vissa åtgärder med anledning av att skärpa vår kvalitetsuppföljning. Jag gör så här då, för det kan hända även hos oss att vi kan få en avvikelse. Jag är ödmjuk inför det. Men skulle det ske, så kommer vi stå ner väldigt kraftfullt på det. Jag är besatt av att verkligen kunna säga att våra statsmedel används på allra bästa sätt. Så det kommer ut till dem som bäst behöver dem. Idrottsrörelsen behöver mer resurser, inte mindre. Vi når idag nästan 8000 föreningar. 1,3 miljoner utbildningstimmar 2022. Och när vi möter departementen för dialog om framtid, så pratar vi om att vi vill nå 10 000 idrottsföreningar av de 19 000. Det finns så många svenskar som inte kommer till idrotten, och då är resurser hinder för det just nu. Och folkbildning är ett så starkt medel för att nå nya personer som kan möta ett föreningsverksamhet eller idrott till exempel. Då. Så att vi följer den typen av utveckling. Vi arbetar konstant med kvalitetsutveckling på olika sätt. Men ödmjuka inför utmaningen också. Och Anna, du, i ditt nya liv nu efter regeringar och annat, så har du på något sätt omfamnat just folkbildningen med olika uppdrag. Det är ABF Stockholm, det är Rio och andra utbildnings... vad var det också? Universitet... Umeå universitet. Det som jag numera anser var Sveriges bästa universitet. Förstås. Så att bildningsfrågorna, ligger dig varmt om hjärtat, och nu ska du liksom... Värna dem, är det så? Är det medvetet? Ja, det är mycket medvetet. När jag gick ut bakvägen från departementet den 18 oktober och tänkte, vad ska jag göra nu av resten av mitt liv? Och då gjorde jag en liten lista hemma vid köksbordet där jag skrev upp folkbildningen högst upp. Och det gjorde jag eftersom jag under de här åren hade kommit att lära känna folkbildningen och verkligen insett vilken otrolig kraft det är. Hur våra folkhögskolor faktiskt bidrar till det som är ett av våra riktigt stora problem, nämligen kompetensförsörjningen. Jag tror inte att det är särskilt väl känt ens i riksdagen hur stor roll folkhögskolorna spelar för kompetensförsörjningen. Men också den här fantastiska Marcus talade om en folkhögskola med den här utmaningen att man ska möta både väldigt väl fungerande personer som behöver hjälp i sin utveckling och personer som behöver hjälp med det mest basala.
Men jag vill vända på det, och det gjorde du också, Markus, och säga att det här är ju också en av gåvorna med en folkhögskola, att vi faktiskt skapar de här mötena som vi har så himla ont om i Sverige. Och för att inte tala om mottagandet av nyanlända till Sverige, inte minst Ukraina-flyktingarna som var de senaste nu, hur våra studieförbund ställde om på 20 minuter och välkomnade Ukraina-flyktingar. Jag var ju på ABF Göteborg och träffade Ukraina-flyktingar som inte ens hade bytt kläder. Det första de gjorde var att komma till ABF-lokalen efter det att de kom hit. De hade fortfarande sina kläder på som de hade åkt i. Och den här folkliga uppställningen där man bygger bildning och utbildning underifrån och inte så mycket uppifrån. Det är ju det vi måste värna, och det är därför de här orden fri och frivillig inte får bli honnörsord utan måste fyllas med innehåll och mening hela tiden. Mm. Inspirerande ord. Tack så mycket för allihopa för den här inledande ronden, kan vi säga, med liksom lite fördjupande svar. Och ni har varit så effektiva i den att vi nu har gått om tid till våran paneldiskussion. Vi ska göra lite av ett demokratiskt experiment. Vi ska försöka få upp hela panelen här nu på den här lilla scenen. Och om vi svettas då, så är det inte för att det är stressigt utan för att det är varmt, helt enkelt. Fantastiskt. En applåd skulle vi ha också, va, till just det. Mm. Så att det blir rättvist. Nu kommer vi in i nästa fas av det här samtalet, och då tänker jag mig att vi samtalar utifrån frågerubriker. Ordet är fritt. Skulle ni börja prata samtidigt så får ni titta på mig, ska jag försöka fördela efter bästa förmåga. Och ibland kanske jag också tar mig rätten och ställa en fråga specifikt till någon. Är ni med på de premisserna? Strålande. Den första rubrikfrågan handlar om armlängds avstånd. Och det finns ju de som tycker att folkbildningen ska styras mer, tydligare knytas till olika politiska mål. Och samtidigt finns det många som menar att det skulle vara katastrofalt. Är det viktigt att folkbildningen är fri och frivillig och att det finns då armlängds avstånd till politiken? Och varför är det viktigt i så fall? Ordet är fritt. Vem vill börja? Stefan. Ja, men jag hugger på den. Jag tror att det är viktigt. Ja, är svar på frågan. Den ska vara fri och frivillig. Det ska finnas ett armlängds avstånd. Men jag tror att vi behöver konstant diskutera formerna för hur vi för det här samtalet och hur definitionen av armlängds avstånd är lite implicit kontrakt. När jag tittar på idrottsrörelsen eller på studieförbundsverksamhet så har det skett ganska olika under årens lopp. Men i grunden finns det stort förtroende för själva grundmodellen. Det tror jag vi måste vara beredda på, oavsett vilken roll vi spelar i pjäsen på något vis, att konstant samtala om hur definierar vi armlängds avstånd. Och det tror jag är helt fundamentalt. Gör vi det, då kan vi behålla modellen länge. Mm. Yes, Carina. Nej, men jag tänker på det här med fritt och frivilligt utifrån mina egna förutsättningar som människa. Att den är så otroligt viktig. Går man i skolan och allt det där, så är det efter alla andras villkor. Alltså en skolplan som ska följas och så. Här får jag efter mina förutsättningar, efter mina tankar och vad jag vill med mitt liv forma det. Och därför så tycker jag att just det fritt och frivilligt är så enormt viktigt. Mm. Vi tar Christer först. Armlängds avstånd är ju viktigt av flera skäl. Dels därför att om en regering bestämmer att bara en viss typ av media, en viss typ av böcker, en viss typ av kultur och folkbildning får finnas, så kommer naturligtvis folk att tänka på det sättet. Och det är ju därför som auktoritära politiker i många länder försöker styra folkbildning och media och kultur åt just det hållet som de vill. Så det är ju skälet till att armlängds avstånd är viktigt och att man har konstnärlig frihet och folkbildningsfrihet. Fri och frivilligt tycker jag man ska sortera upp lite grann, för det är ju inte fritt och frivilligt att följa arbetsmiljölagen. Det är inte fritt och frivilligt att om man ska ha resursfördelningssystem eller inte och revision och sånt där. Däremot så ska det vara fritt och frivilligt vad innehållet i folkbildningen ska vara. Det är viktigt. Alltså göra den uppdelningen tror jag är viktigt. Mm. Marcus först och sen Anna. Ja, jag skulle väl säga ungefär det som du sa här. Alltså, fritt i sammanhanget betyder lite olika saker om man pratar om allmän kurs och särskild kurs på folkhögskola. När det gäller allmän kurs så handlar friheten om att, som jag var inne på tidigare, att skapa, ha möjlighet att anpassa
studiegång för dem som inte har passat in i tidigare skolsystem. Men när det gäller konstnärliga utbildningar så det funkar inte med någon slags styrning. Konsten funkar inte så. Där behöver man fullständig frihet. Och det går inte att förutse eller förutbestämma vart en konstnärlig utveckling ska ta vägen. Då fungerar det inte helt enkelt. Ja, det här är ju en kärnfråga och jag ska inte upprepa vad som redan sagts, men jag vill lägga till också att med de nya yrkesutbildningar som allt mer har kommit att ges på folkhögskolor, då blir det ju förstås en mycket tydligare kursplan, annars får man ju inte legitimation. Och nu har ju till exempel Socialstyrelsen, vad jag senast hörde, sagt att olika utbildningar på folkhögskola ska kunna ge behörighet som undersköterska. Då måste man ju följa ganska tuffa regler. Men för de här ungdomarna som Markus pratar om, som har liksom tränat en hel skolgång på att lära sig och vara dåliga i skolan och är jätteduktiga på det. Ja, för dem måste det ju vara fritt och frivilligt, för att utan det så blir det ju liksom ytterligare en skola för dem, och det var ju det de inte klarade av. Men den här möjligheten som folkhögskolan har att för första gången ge människor chansen att träna på att faktiskt klara en utbildning, så är det helt livsviktigt. Och där är friheten och frivilligheten helt avgörande. Ja, men jag instämmer med alla att det handlar ju om, alltså frivilligheten är ju att deltagaren finns där frivilligt, vill vara där. Det är då det blir bra folkbildning. Ibland kommer frågor upp om att vi ska i folkbildningen ska ta på oss något uppdrag där det är ett obligatoriskt deltagande, något moment att alla ska gå den här kursen för att något sånt. Och där värjer vi oss lite grann, därför att det blir inte bra i folkbildningen. Det är liksom inte vår grund i det. Det är nästan bättre att sådana uppdrag går till andra. Så det är ju liksom grunden i det hela. Sen tycker jag, när det gäller armlängds avstånd och det avståndet, så är det flera som har varit inne på det, att folkbildningen har ju, och du inledde med det Tor också, att folkbildningen har i alla år jobbat nära det offentliga. Och de syften och den styrning som finns har också utformats i relation till en befintlig folkbildning. Alltså att man fångar upp det fantastiska som folkbildningen gör och åstadkommer och speglar det i en styrning som vi då, ja, men svarar mot i den här mekanismen som just nu är självförvaltningsmodellen. Och där Skolöverstyrelsen, som tidigare hade ansvaret för statsbidraget, i en rapport på slutet av 80-talet pekar på att, ja, men myndighetsmodellen är delvis utmanande för att vara den där liksom smidiga mekanismen i den här väldigt svenska och speciella relationen mellan folkbildningen och det offentliga. Och som är lik den med idrotten, att det är otroligt viktiga institutioner i vårt samhälle, men de bygger på det där frivilliga deltagandet. Så att det är jättesvåra ord. Det kan låta enkelt och fint att säga fri och frivillig och armlängds avstånd, men vad betyder det? Folk blir superberoende av det offentliga genom att vi är så mycket finansierade därifrån. Så, och det samtidigt som det försiggår en folkbildning som inte har något med oss att göra och som inte alls är finansierad i en massa olika sammanhang i Sverige också. Så att, viktiga begrepp att prata om, och inte minst i utredningen, tänker jag, att få fatt i. Du vill komma in, Carina? Ja, när vi sitter eller står och gör ledarutbildningar med våra fantastiska studiecirkelledare, så pratar vi ju jättemycket om vad är fritt och frivilligt och vad menar vi med det. Och det är ju svårt att ha en hissvision på en sån sak. Det var precis det ni sa. Men någonting som i alla fall för oss som jobbar nära våra cirkelledare lyfter ofta, det är att det är fritt och frivilligt även också handlar om våra metoder. Alltså att det är fritt och frivilligt vad jag säger, vad jag vill dela och vad jag inte vill dela. Att vi har talrundor så att alla får komma till tals. Allt det ingår, tycker jag, också i konceptet. Och det får vi inte glömma bort, att det är ju liksom kärnan i folkbildningen. Det låter som att de här begreppen är viktiga att definiera i olika kontext och att vi måste återkomma till dem. Nästa rubrik är då de senaste årens diskussion om felaktigheter i verksamheten. Och det började när studieförbunden uppdagade bedrägeriförsök på Järvafältet i Stockholm. Det fortsatte, kan man väl säga, när Riksrevisionen i sin granskning
menade att det fanns brister i alla led, som de uttryckte det. Och det handlar då om hela modellen, men fokus för diskussionen har varit fel och fusk. Kan vi vara trygga med att pengar till folkbildningen går till folkbildning, och om inte, vad återstår att göra för att garantera det? Jag tycker vi börjar med dig, Maria. Det är det där ordet säkerställa och garantera, där jag behöver ju lägga in samma brasklapp som Stefan gjorde för idrotten, att men helt säker kan vi ju aldrig vara, såklart, därför att det är en jättestor verksamhet som drivs av 100 000 drygt ideella ledare och ett antal arvoderade ledare runt om i hela landet. Fel uppstår av slarv eller av för att illvilliga personer kommer in. Men vi har jobbat jättehårt för att täppa till de möjligheterna och stärka kontrollerna på alla möjliga olika sätt. Framförallt har vi jobbat supermycket med efterkontrollerna för att gå igenom, ja, men hur ser det ut? Det är ju otillfredsställande på ett sätt, för man vill vara tidigare, mer uppströms. Vet jag att Riksrevisionen uttryckte det så, att man är liksom förebyggande och hittar. Men det blir ju en loop där, att hitta fel och gå tillbaka och se, men vad behöver vi justera i vår styrning, i vårt, ja, men vad behövs för information, kompetens där ute för att de här felen ska försvinna sen. Så att ett jättestort sånt arbete har vi gjort, och vi ser en enorm förflyttning, skulle jag säga. Just nu håller vi på att göra en uppföljning av den granskning som Riksrevisionen gjorde, att vi tittar på kostnadsersättningar i nu pågående verksamhet, alltså pengar som studieförbunden betalar ut till samverkansparter som ersättning för kostnader för verksamheten. Det var där Riksrevisionen framförallt var och tittade. En ganska liten del av statsbidraget som används till det här, 2-5% så, men en viktig del, där har vi inte varit och tittat innan, och det var också därför som man upptäckte, eller det var som vi inte visste om de fel som Riksrevisionen hittade. Nu gör vi en uppföljande granskning, så vi kommer kunna säga hur, med säkerhet sen, hur ser det ut. Vårt intryck är att det är väldigt mycket bättre. Dels har andelen kostnadsersättningar minskat. Man vill inte ta den risken att betala ut pengar på det viset, utan man behåller kostnaderna i själva studieförbundet, så man tar kostnaderna direkt. Och dels så har man jättekraftigt stärkt sina egna interna regelverk, kontrollen av det hela. Så att vi tror att det ser väldigt mycket bättre ut, men i augusti någonstans när den här granskningen är slut eller genomförd, så kommer vi kunna säga med större säkerhet hur just det ser ut. Och Anna vill komma in. Ja. Nej, men det Maria säger är förstås riktigt, men jag tycker man ska komma ihåg några viktiga saker. Det första är kopplingen till fri och frivillig som vi diskuterade nyss. Det låter ju med de orden som att det är fri lek. Men i orden fri och frivillig ligger ju ett jättestort ansvar för alla folkbildningens aktörer. Ett tungt ansvar som man ska ta. Och jag tycker den nya statsbidragsmodellen är mycket bättre, och jag hoppas mycket på att den kommer att förbättra. Men en del av det här är ju faktiskt också den svenska förvaltningsmodellen. Vi skriver på våra deklarationer på heder och samvete. Vi anmäler själva till Försäkringskassan när vi är sjuka eller vårdar barn. Och vem som än sköter folkbildningen och hur kontrollen än går till, så kommer det förstås alltid att finnas jag kommer alltid kunna garantera. Och om jag liksom opererar bort ur samhället alla som av ondska försöker sko sig på det allmänna, de finns ju faktiskt, och de gäller att upptäcka, så är det ju faktiskt så också. Jag var domare i min ungdom, och då var jag domare på Arbetsdomstolen, och dess första domare någonsin, Arthur Lindhagen, han höll ett tal när Arbetsdomstolen instiftades 1929, och då sa han: allt mänskligt är felbart, och under denna allmänna regel lyder även Arbetsdomstolens verksamhet. Och det brukar jag lite ödmjukt tänka också, att en helt felfri värld, det kommer vi inte uppleva hur mycket revision och kontroll vi än har, gudskelov. Carina, vad betyder det här för dig i vardagens folkbildning? Ja, men det är ju att verkligen ställa om sitt mindset. För vi har ju haft väldigt fokus på att förvalta statsbidragen så väl som möjligt och göra så stor utväxling som möjligt. Och det ska vi fortsätta att göra. Men det har ju kommit, först så kom det som en våt filt. Alltså så här, fy, hur ska vi göra med det här? Och jag haft många medarbetare som har varit förtvivlade och känt att nu kommer inte jag kunna göra det där som jag är anställd för. Och jag är ju
eldsjäls folkbildare. Så. Men sen har vi börjat att vända på kuttingen och liksom verkligen säga att det här är ju ett sätt att värna folkbildningen på till 100%. Att verkligen se till att medlen används där de ska användas. Och det är ju som så, när man får in en studiecirkel eller vi har varit hjälpt till och planerat en studiecirkel, så på, det är ju som nålsöger liksom hela vägen. Först som verksamhetsutvecklare och kolla på verksamheten, vad ska det här bli, och är den verkligen efter alla konstens alla regler. Sen så går den vidare in i vårat system och där kommer administratören att titta på den med sina ögon en gång till. Sen går den vidare till våra kvalitetsgranskare, och nu pratar jag bilder då förstås, och som tittar på det, och sen så kommer då någon egen kontroll på slutet. Så jag tänker att vi nu har ett system som ska kunna ändå hjälpa till att se till att pengarna kommer dit de ska. Inte som det var förut, att det var lätt att det slank igenom. För det där med att slinka igenom gör det ju ändå. För det, hos oss har jag har 36 kommuner som jag jobbar med jättenära. Och framförallt på kommunnivå så där, och med stora föreningar. Så det är klart att fel blir det. Men då kan vi också rätta till det och ta bort det från folkbildningen på ett mycket bättre sätt. Mm. Christer, hur stort fokus är detta i utredningen? Eller hur resonerar du kring avvikelser och risk för fel och sådana saker? Det är ju en rätt central del i direktiven som vi tittar på såklart. Och man kan fundera på detta ur lite olika perspektiv. Dels är det ju att se till så att man har rätt incitament, att folk vill göra rätt så att säga, och att man vill använda pengarna till det som de ska gå till. Och sen är det ju, ska man komma ihåg att vi är människor, att det ibland blir fel. Och då måste systemet vara sådana att man minimerar felen, men också sådana att man upptäcker så mycket som möjligt. Och tredje steget är väl sen att se till så att de som verkligen vill sko sig på systemet hålls borta. För de finns ju också, det ska man veta. Och en sak som jag i alla fall har lärt mig, jag visste väl det tidigare, men under den här utredningen, det är ju hur brett folkbildningen är. Det är ju nästan alla föreningar i Sverige som på ett eller annat sätt har en relation till folkbildningen. Och de här föreningarna är ofta ganska små. Det finns ju föreningar som i stort sett bara har, jag vet inte, kanske inte inom idrotten, för det är också utövare, men det finns ju föreningar som bara har en ordförande, sekreterare och en kassör och inte mycket mer, och då ska de hantera detta också. Då är ju en slutsats att vi ska ha kontroll, men man måste kontrollera rätt saker. Det är bättre med rätt kontroll än mycket kontroll. Det tror jag är en viktig liksom, erfarenhet av detta. Att vad är det vi vill veta om verksamheten? Inte hur mycket av verksamheten kan vi veta, på tal om det du sa om mycket statistik. Folkbildningen är en viktig del i det svenska civilsamhället, en slags ryggrad i föreningslivet. Vi har varit inne på det. Kanske är det därför som man har tyckt att en annan modell har varit viktig. Men civilsamhället skapar också begränsningar i insynen, eftersom både studieförbunden, en del folkhögskolor och föreningarna som de samarbetar med är just egna föreningar. Där exempelvis Folkbildningsrådet då inte kan följa pengarna hela vägen ut i verksamheten. Det är inte så det är upplagt. Är det ett problem eller är det helt enkelt så det måste vara? Vad säger du om det, Stefan? Jag kan tala för SISU idrottsutbildarna. Vi kan följa verksamheten ut i förening. Vi är väl lyckligt lottade så att vi har kontakt med förening i många olika sammanhang. Så när medel går ut för folkbildning så är det en del av det utvecklingsarbete som pågår i svenska idrottsföreningar. Vilket gör att de som är anställda på distrikt i vårt fall känner ganska väl den förening som hon eller han arbetar med. Och kan också bedöma om det är relevanta insatser som man vill genomföra folkbildning kring och resonera kring deras utvecklingsbehov i stort och sådär. Jag tror att vi måste hitta sätt att följa pengarna ut i verksamhet. Jag tror det är en förutsättning att ha en form för det. Och då kan det byggas upp olika beroende på vilka strukturer vi pratar om. Men vi arbetar med den typen av uppföljning. Vi gör stickprov, framförallt kring vårt stora statsstöd för idrott, men också i folkbildning på föreningsnivå. För att säkerställa att medlen används till det de är avsedda för. Mm. Och då förekommer ibland små avvikelser och då hanterar vi dem. Det tror jag är viktigt. Att det sker exempelvis folkbildning och hur den ser ut, det kommer in till exempelvis Folkbildningsrådet, Maria, eller hur? Men kan du förklara lite, vad är det Folkbildningsrådet granskar eller kontrollerar eller följer upp? Vi har ju
historiskt haft framförallt fokus på verksamheten. Att verksamheten har genomförts, att det är liksom en korrekt genomförd verksamhet som har rapporterats in som underlag för statsbidrag. Det är också så att med den här modellen där vi har tittat på historiskt genomförd verksamhet som underlag för bidrag framåt har gjort att det har varit jätteviktigt och huvudfokus. Jag delar Stefans bild av att vi behöver bli bättre på att följa pengarna hela vägen och vi jobbar ju nu med en modell för att kunna göra det i större utsträckning på ett bra sätt. Det handlar mycket om att definiera begrepp och så vidare så att vi som pratar om samma sak i olika organisationer när vi säger oförbrukat statsbidrag eller ja, men den typen av viktiga begrepp. Så det är ett arbete som pågår nu. Sen finns det ju det som vi behöver skydda när det kommer till deltagare och till ja, men hur långt får vi inte gå? Ja, men det som händer i studiecirkeln, i folkhögskolekursen, den egna bildningsresan, ja, men den är inte för oss att i myndighetsställe på liksom individuellt plan vara i. Där kan ju finnas alla möjliga integritetsfrågor. Vi har ju människor som är på många olika resor som finns i folkbildningen och som måste få vara det. Det kan handla om religion, det kan handla om sexuell läggning, det kan handla om alltså många, många olika saker. Där ska vi inte vara. Vi ska inte redovisa på ett sånt sätt att jag vill inte vara i det sammanhanget för det känns inte tryggt och bra. Det, liksom, där finns ju gränsen, tänker jag. Jag har stått i något sånt här panelsamtal med en kritik som sa det enda jag vill veta är vad som händer i själva cirkeln. Nej. Det ska vi veta på rubriknivå och på liksom, ja, vi ska veta att det är en verklig cirkel och vad den har för inriktning. Men vart den tar vägen är ju, det är ju cirkelns egen process på något sätt. Det är inte vår sak och det är där som ja, men en aspekt av fritt och frivilligt finns, tycker jag. Så att, ja, det är ingen enkel balans och pengarna hänger ihop där. Men jag tror också att vi behöver följa pengarna bättre. Ska vi gå till nästa ämne? Jag ser inga händer eller indikationer på fortsättning här. En fråga som återkommer är om det är rimligt att vi ska finansiera människors fritidsintresse med skattepengar. Så beskriver kritikerna ibland folkbildningen. Jag tror att ni i panelen är överens om att folkbildningen betyder mer än så. Det har vi nog redan hört från samtliga. Men samtidigt så kan det vara svårt ibland att kort och koncist formulera varför folkbildningen är viktig för samhället. Så jag tänkte att ni ska få hjälpa till med det nu och kort bidra då med era bästa korta formuleringar till varför folkbildningen är viktig. Och vi börjar med dig, Marcus, tycker jag. Ja, jag vet inte om jag kan vara kort och koncis i det här. Men jag har stått och funderat lite här nu i samtalet. Och med folkbildning och folkhälsa hänger ihop ganska intimt faktiskt. Jag ser hur människor växer och mår så mycket bättre efter en tid på folkhögskola. Hur deras liv fylls med kvalitet på olika sätt. Jag är också mycket ute i studiecirklar. Jag är deltidsmusiker och pedagog inom svensk folkmusik. Och där ser jag hur mycket det betyder för människor att få blomma ut i ett annat sammanhang än i sin vardag, så att säga. För mig är det jätteenkelt. Det handlar om folkhälsa väldigt mycket. Så. Bra start. Stefan? Det svenska civilsamhället måste värnas till varje pris. De samhällsutmaningar vi står inför behöver ett starkt civilsamhälle i vårt land. Och i det civilsamhället behövs folkbildningen som en given deltagare. Där vi kan med folkbildningens medel och metoder hjälpa fler att komma till civilsamhället. Den svenska idrottsrörelsen har 3,4 miljoner medlemmar och vi skulle kunna bli ett par miljoner till. Det är så många platser i Sverige där föreningsidrotten är väldigt svag. Tyvärr. Vi kan se platser i Sverige där vi har en stark stadsdel med 80% föreningsdeltagare mellan 6 år till 25 år. 2 kilometer bort har vi ett deltag på 25% i föreningsdeltagande. Och det är där vi arbetar nu. Och där behöver vi folkbildningen som ett medel för att nå de som ännu inte upptäckt lusten att idrotta och bedriva fysisk aktivitet. Mm. Ja, vi fortsätter laget runt med Carina.
jag tänker förflyttning. Alltså när människor kommer in i studiecirklar som vi mest jobbar med och har ett behov, och hur vi inom folkbildning då kan vara den här otroligt viktiga aktören, hjälpen för att människor ska då ta en förflyttning åt ett vidare håll. Och det tänker jag också på slussning, alltså att vi inom folkbildning kan slussa vidare. Man kanske är en ensam person som har träffat i studiecirkeln sina kamrater, och vi har fler studiecirklar. Vi kan flytta dem åt ett annat sammanhang, och det tänker jag också är en sån här enormt viktig del som vi jobbar med, som kanske inte alltid syns, men folkbildningen betyder jättemycket där också. Ja, den organiserade folkbildningen i Sverige gör att steget till utbildning, bildning, en infrastruktur för engagemang aldrig är långt bort i Sverige, och det är otroligt viktigt för oss som land på alla möjliga sätt. Kort och koncist. För mig handlar det, jag kan ta den här demokratiaspekten då, för mig är inte demokrati bara att gå och rösta var fjärde år, utan det är hur samtalet funkar i samhället. Och en av de stora sakerna som har hänt sen folkbildningen startade för 100-150 år sedan är ju att, ja, jag läste 1924 års utredning, läste jag om här om veckan, och där är så tydligt att där ska staten komma med kunskap ner till folket. Den stora förändringen som har skett i samhället sedan dess är att folket har kunskap och information från alla möjliga håll, men inte så mycket samtal. Vi har gått från ett samhälle där staten genom föreläsningsföreningar och folkbildning skulle få ner kunskap i byn eller i kyrkbacken och så vidare, till det samtal som finns där, till att det finns information från alla håll, men inte så mycket samtal. Och där tror jag någonstans folkbildningens huvuduppdrag är att se till så att människor kan diskutera, samtala ihop, att fler känner att de vill och kan och får delta i samtalet och ha den pondus som det innebär att vara lyssnad på. Det tror jag är centralt för folk. Ja, och jag kör tre prepositioner. Om, med och för. Visst är det prepositioner? Ja, tack. Ja, precis. Och för mig handlar våra studiecirklar och våra studieförbund och våra folkhögskolor väldigt mycket om demokrati. Den undervisning och den verksamhet som ska finnas, den ska bedrivas med demokratiska metoder. Vi ska värna om det öppna samtalet som Christer pratar om. Det ska också ske om demokrati. Det finns många som behöver lära sig om demokrati och om demokratiska uttryckssätt. Men framför allt och allra viktigast så är folkbildningen ett sätt att främja, att arbeta för demokrati. Att stärka Sverige som ett land där vi har frivilliga föreningar som är med och tar ansvar och där staten inte bestämmer allt. Mm. Fantastiskt. Vilken gemensam insats för att berätta om folkbildningens värde. Jag vill tacka er som har varit med i panelen. Jag tycker att det har blivit väldigt bra. Jag vill tacka publiken. Förra året så delade vi ut som tack Folkbildningsrådets paraply. Och jag förstår att det har spritt sig ett rykte. Ni förväntar er det. De är slut. Men istället så har vi gjort någonting kanske ännu viktigare. Vi har satt in en liten slant till Ing-Marie Wieselgrens stiftelse. Som tack för er medverkan. Och vi gör väl så att vi ger oss själva och panelen en stor varm applåd. Tack så mycket.